Hej och välkomna till Fyrverkeributiken. Vi har fått mycket frågor om tårtor. Nu har vi så många så det är lite svårt att göra en film på allihopa. Men jag tänkte vi tar upp till prisklassen runt 300 kronor. Det finns en Whispering Angel. En 79 kronors. En helt tyst tårta. Det finns en Phoenix 56 skott. Till 248 kronor. Man kan få en 36 skottare, en Perfect 234, går den lös på. Där finns en lite mindre och så när vi ändå tar så är det en Vampire Strike till 329 kronor. Starline finns där, en 20 kravaders, 179. Det finns ju Shockwaven med extrem knall i. En 25 skottare till 299. Där finns, om vi går vidare, en som heter Winter Night, 19 skottare för 158 kronor, som ser ut på det viset. Det finns en Kingston Stars, en liten tårta, en 7 skottare, som ser ut på det viset. Så här. Och den kostar 35 kronor styck, men tar man 4 stycken så är det 100 kronor. En extremt prisvärd tårta. Vi kan även lägga in pärlträdet där. Det är i och för sig ingen tårta men det är en som skjuter 100 färgkulor. Och då kostar den 34 kronor styck eller så får man 4 stycken från 100 lapp. Sen blir det ju fontäner, de här. Och sen har jag den som heter Blast, en 50 skottare till 249. En 40 skotts Nitro, 199. Wonderland finns inte med på hemsidan för det finns bara en stycken kvar. Den går också till 199 kronor. Soul Blaster. En 8 skottare till 69. Också en som är väldigt populär. Det är den som heter Fuss. En 49 kronors tårta. 7 skottare. Jättetrevlig. Otroligt bra pris. Och även Bonzo 12 skott till 59 kronor som också är jättefin. Det finns en Diablo 69 kronors, en Amazon en 20 skottare till 99 och sen finns det 25 skottare, en R8 och GT till 129, det är två systertårtor. Och sen är det Snaken 19 skott till 79 kronor. Sen hoppar vi ner en rad så är det från vår danska leverantör en Royal Titanium Salut, en 20 skottare, jättetrevlig, 149. Där finns en Thunderstorm, 25 skottare för 245 och en 19 skotts V-Power till 159. Om vi sen går vidare, vi glömde ju Katten Jönsson såklart. En 36 skottare till 149. Går vi sen vidare här på denna hyllan. Då har vi Dark Knight 56 skott för 279. En ny tårta som heter Hypnotize till 369. Då är vi uppe i för sig lite över. En Brage, också ny tårta. 42 skottar till 219 och en Daredevil 42 skottar också till 219. Sen finns det Pyro Hero 12 skottar 119 kronor. Sofie Holm en 16 skottar, en av våra mest sålda tårtor. De är otroligt fina för de pengarna, en jättetrevlig tårta. Girl Power 70 skott 299. Har en Eagle, en 16 skottare till 159. Krokodil finns där till 36 skott 265. Och en 20 skott Wolf till 225. Väldigt bra, väldigt prisvärda tårtor. Där finns även den i samma serie, en Shark. 19 skott till 199 kronor. Sen kan vi gå vidare, då blir det ju Puma och Lion 169 kronor, så det är med 6 skott, men det är med de stora
Det är med de stora rören i på dem där. Så att de är jättetrevliga. Och sen finns där en Fox, en 25 skottare till 249. Och sen har vi tysta tårtor, men det kan vi ta i en annan film. Det är nog de tårtorna där är. Nej, det är en till vi har missat här. En powerbox heter den. Och då får man tre tårtor och en fontän för 195 kronor. En jätteprisvärd sats. För de pengarna är helt suveränt. Så det är väl de där man räknar i prisklasser upp till runt 300 kronor. Men vi återkommer med fler filmer och då kommer vi att gå upp och ta de lite större tårtorna. Så hjärtligt välkomna hit.